Hej! Tänk dig att du istället skulle sitta i en varm och kvalmig turistbuss med en reseledare som pratar skandinaviska. Mm. Jag visste faktiskt inte att det fanns ett språk som hette det förrän jag var på Kanarieöarna första gången. Skandinaviska. Smaka på det. Det är inte svenska, det är inte danska och det är inte norska. Det är alltihop på en gång. Ja, Du har säkert redan sett det på någon schampoförpackning eller så. Nu vet det här, ger ett rikligt, rigeligt skum som rengör och vårdar, plejer din hud samt ger en härlig dejlig, uppfriskande känsla, födelse. Är det någon som hajar något? <laughs> Nej, jag skulle inte tro det. Men det är skandinaviska. Alltså ett språk som alla ska förstå, oavsett i vilket nordiskt land man bor. Ja, ursäkta Finland. Ett språk som suddar ut karaktären hos alla svåra språk och gör oss som lever här uppe i Skandinavien till en lite suddig, konturlös smet. Mm. Tänk dig nu då att du skulle behöva sitta i den här varma och kvalmiga bussen för att luftkonditioneringen fungerar inte och de här gardinerna går inte att dra för. Och så är du tvungen att lyssna på den här guiden som långsamt och sävligt tar sig fram på skandinaviska. Till höger, höjre ser ni huvudgatan som sträcker sig genom Gamla stan, Bien, från hamnen, Haven, till Plaza Catalunya. Här hittar finder ni allt möjligt möjligt, från affärer till prostituerade. Den är även också mycket meget populär bland stadens ficktjuvar, eftersom eftersom trängseln gör deras jobb betydligt enklare. Ja, så där kan de hålla på, i mil efter mil efter mil. Och när de ska säga glass, då blir det glass iskräm, iskräm. Att simma blir simma, svämme. Och boll måste ha tillägget bold, ball för att det ska bli riktigt svårt att hänga med. För när de talar så där, för att alla ska förstå då blir det egentligen tvärtom. Det är ju ingen som hänger med. Alla sitter bara och stirrar ut genom fönstret och svettas och undrar när man är framme. Ja, mer än vad du gör nu. Man kan ju undra vad som skulle hända om någon fick för sig att svenska, norska och danska skulle ersättas av skandinaviska runt om i hela Skandinavien. Så att ni när ni svänger in på nästa vägkrog och ska beställa mat är tvungna att säga så här. Eh, jag gej, tar en korv, pölse med potatis, kartoffel, poteter, och och ett glas mjölk, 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 för att de ska förstå vad ni menar. Och så svarar de. Eh, vill, tränger husker du lätt, lätt, mjölk, mjölk, mjölk eller vanlig? Och när ni kommer till macken och frågar Hur dags, vad tid når stänger ni? Svarar de. I veckan ugen uken är det öppet open till 22 På helgen helgdagen, stänger lyckor vid 21, 21 Tänk vad som skulle hända när folk skulle gifta sig då? Tager greper taker du denna denne man, dränggut, att bli din dineste äkta äkteman, dränggut, och älska älske honom ham i nöd och lust. Ja, jo, ja. <laughs> Hur skulle det kännas? Va? Vadå? Är du tveksam eller? Eller? Eller tänk på förra årets julklapp då, de här GPS-arna som alla skulle ha. Tänk hur det skulle låta, man sitter där med mycket möda och stort besvär och trycker in Nygatan 23. Och vad får man till svar? Kör, kör rakt, rätt, rakt fram, fram främ, 20, 20 kilometer därefter darret till höger höjre i första forester korsningen, i kryss krysningen, fortsätt, fortsätt, rakt, rätt, rätt, fram i 200, 200, meter så ligger laver det till to vänstre, vänstre. Uh, uh, <laughs> vad? Vänta, Va? snälla, ta det där igen är du snäll. Kör, kör rakt, rätt, rätt, rakt fram i 20-20 kilometer, därefter där till höger, höger, i första foret, korsningen, kryss i kryssningen, fortsätt, fortsätt, rakt, rätt, rätt, fram i 200 200 meter så ligger lavret i to vänster, vänstre. Okej. Okay. Att stanna vid vägkanten och viva ner rutan och lite snabbt fråga om vägen sådär, det är som alla män hatar att göra, det skulle ju inte funka då. Först skulle man behöva hitta en parkeringsplats och sen dessutom hitta någon som hade minst fem minuter över för att kunna svara på en helt enkel fråga som till exempel eh, Ursäkta, ursäkta, Ünsküld, Ünsküld? Eh, vart vår hen ska man åka och köra rejse för att hitta finne stigen stien till den här denne stugan lilla hus hytten? Ja, man törs ju inte ens tänka på vad som skulle hända med teckenspråket. Eller blindskriften. Oh, ja, ja, hejdå, hej, vi ses, måndag.